Ну что, как он здесь? У меня в комнате пошел, он его куда-то снесли. На публика есть, да, Америка. Да. Ну так, где он здесь играл? Mycket jämna siffror, så därför kommer jag läsa upp dom en och en. Den första domaren får fram 30-28 till Lloyd van Dams. First judge score 30-28 för Lloyd van Dams. The second judge score 29-28 för Vissam Feili. 29-28 till Vissam Feili. Och den tredje domaren får fram 29 mot 29. Det är oavgjort! It's a draw!